Så, hej. Jag heter Magnus Eklund och presenterar Sandvik Machining Solutions, jobbar på Sandvik Coromant och ska presentera projektet NoCo, där dels vi har KTH, Uppsala universitet, Atlas Copco, Seco Rock, Sandvik Mining och som sagt Sandvik Machining Solutions med. Det här är alltså då ett projekt som försöker att ersätta kobolt i hårdmetall genom ett så att säga, material genomatiskt angreppssätt. Och vi har tittat på produkter för bergborrning och skärande bearbetning med fokus på fräsning. Och vi försöker då ersätta kobolt med en järnbaserad bindefas. Vi utvecklar då materialen baserat på de så att säga, kemiska och fysikaliska egenskaperna som de har, materialets genom och på Integrated Computational Material Engineering, då i akt och mening att korta ledtiden. Vi ska ha så ett bra start när vi väljer ett nytt material. Vårt bidrag till agendans mål blir då en klar minskad miljöpåverkan, hoppas vi. Kobolt är toxisk i någon mening. Långtidsexponering kan orsaka allvarliga problem. Sen är kobolt också en viktig beståndsdel i B-vitamin 12, så kan vara bra att veta. Men det är inte helt nyttigt. Miljöpåverkan är ganska stor för producenter av hårdmetall. Och när man producerar hårdmetall så utgår man ifrån pulver. Det är wolframkarbidpulver och det är någon form av metallpulver, nickel eller kobolt eller järnbaserat då. Och det blir ganska höga exponeringsrisker med en sån tillverkning. Just nu så pågår det en översyn av kobolt och den klassificering som finns inom EU. Och det vet vi inte riktigt var det hamnar, men det kan ju bli klart lägre gränsvärden eller kan bli vad heter restriktioner hur man får använda kobolt. Så att det är från industrins sida ganska angeläget att se vad man har för möjligheter. Och genom att utveckla då alternativa järnbaserade bindefaser så hoppas vi då kunna substituera ut kobolt. Och då bidrar vi till att utveckla erbjudandet, att öka materialutvecklingstakten med hjälp av det här angreppssättet. Och då ökar vi också kompetensen och aktiviteten. Vi har då framställt prototyper utan kobolt för de här olika applikationsområdena, det vill säga bergborrning och fräsning. De har vi då undersökt i labb med avseende på mikrostruktur och hårdhet, både vid rumstemperatur och förhöjd temperatur. Vi har tittat på termisk och mekanisk cykling, för det är det de kommer utsättas för i så att säga, riktiga applikationer. Vi har gjort tribologiska testningar och sen så har vi då tittat på applikationsnära testningar, inte bara labb utan faktiskt borrat i berg och svarvat i metall. Och vi försöker alltså ta fram metoder för att designa då de här nya bindefaserna genom att prediktera då de mekaniska egenskaperna och se hur de utvecklas. Normalt sett så tar man ju då hela processkedjan när man tittar på materialdesign, man tittar på vilka ingående processer, man tittar på strukturen som man får på materialet, man mäter egenskaperna och så tittar man på performance, prestanda kanske heter på svenska. I det här projektet är det väl lite baklänges då, det vill säga att vi utgår från den prestanda vi vill ha. Sen försöker vi då modellera de egenskaperna vi är ute efter. Sen så jämför vi det med de strukturer vi har, med de koboltbaserade förstås. Sen har vi ett stort problem, vilka processer man sen ska kunna tillverka det här med. Om man då tittar på de modeller man kan tänkas behöva för att designa de här nya materialen så ser vi en bild på struktur på WC-kobolt. Den ser ju ganska enkel ut här. Man har WC-korn och en bindefas. Och då får man titta reda på eller hålla reda på lite grann hur mycket bindefas man har. Påverkar egenskaperna ganska kraftigt. Man får titta på kornstorleken på WC:n också. Och så får man titta på helheten här. Och
då kan man då säga att man har ett antal viktiga egenskaper. Man tittar på hårdheten och då har man vad heter det, både VCN och så har vi i en del fall också kubiska karbider. Man tittar på bindefasens hårdhet och då har vi då som sagt kobolt, järn eller nickel. Det där med kobolt, järn eller nickel, man kommer inte så långt i periodiska systemet från kobolt, för det finns liksom lite randvillkor på vilka temperaturer man behöver ha de här att fungera vid, och då blir det liksom ganska nära kobolt. Tittar man då på hur man ska försöka översätta struktur till någon form av egenskap, prestanda, så behöver man då ha någon form av translators. Och tittar man här då på hårdheten så behöver man då hålla reda på ett antal saker. Och det vet vi ganska mycket om egentligen, så att vi har möjlighet att via då lite simuleringsprogram försöka prediktera lite grann hur materialet kommer bete sig. Och det gäller lite grann också för segheten. Och där har vi försökt göra lite studier för att se vad som händer här då. Då försöker vi modellera den här segheten, och då tittar man lite grann på vilka modeller man utvecklar, och då baserar sig den här modellen på energifrigörande. Och sen så tittar man på hur sprickorna uppstår. Och sen har jag en liten video här som jag hoppas kunna få igång här, som simulerar då hur bindefasen går sönder med avseende på fria medelväglängden. Nu händer något. Ja, kanske inte så spännande. Men det här är då bindefasen. Men så tittar man på vilka övriga mekanismer finns det. Och då finns det fyra stycken egentligen. Och då har vi då att VC-VC-konen kan gå sönder, som i den röda pilen. Man kan ha ett VC-VC-interface som delar på sig, som i den orangea pilen här. Man kan ha VC-bindefasen som delar på sig. Och då har man den gul blir det väl. Och sen har man den gröna som då motsvarar det vi såg här när bindefasen slits sönder. Jag sa att vi huvudsakligen tittar på applikationen fräsning. Nu råkar det bli så att en del av de här mekaniska egenskaperna är lättare att karaktärisera när man svarvar. Det blir mer renodlat. Så nu kommer ni få se lite svarvtester av de här materialen, för att det speglar väl de egenskaper vi är ute efter. Och just nu så är vi då intresserade av plastisk deformation vid längdsvarvning och planing. Och tittar man då på hur den här skäräggen ser ut när man längdsvarvar, så har man då hastigheten här, och sen har man då någon form av plastisk deformation, det vill säga att man trycker ner äggen helt enkelt på grund av den här plastiska deformationen från sin ursprungliga läge. Och tittar man då på standard koboltbaserade material, så är de skiktbelagda de här också naturligtvis, för det är det vi ser här. Här ytterst har vi ett aluminiumoxidskikt, under det har vi ett titankarbonitidskikt, och under det skiktet så har man då sin hårdmetall. Och här ser man att man har fått en ganska blygsam, eller ja, man har fått en nosänkning här. Och sen har man då fått flagning av det yttersta aluminiumoxidskiktet. Tittar man på lite längre tid här, så ungefär samma sak händer. Man får flagning av aluminiumoxidskiktet, men man ser titankarbonitriden under där, men inget genombrott i den. Tittar man däremot på de alternativa bindefaserna, så vid lite kortare tid tror jag, så har man flagning av aluminiumoxidskiktet. Det börjar se lite mer anfrätt ut, men vi har inte fått något genombrott ännu. Men tyvärr så trycker vi ner då äggen så långt så att vi får skiktflagning här, och här under ser man då VC. Och det tittar man här då. Så här har vi fått ett ägggenombrott, och då ser man att den plastiska deformationen på de här är inte riktigt i nivå med kobolt ännu. Och där har vi alltså ett jobb att göra med att modellera egenskaperna. Och det finns många parametrar som man kan ta till här då. Skikt är en väsentlig part i skärande bearbetning, och att när man trycker ner det här så är det ju naturligtvis svårt med vidhäftningen av skiktet om man trycker allt för stor plastisk deformation.
Den här mekanismen bakom plastisk deformation håller man på att titta på. Det finns en student i Uppsala som tittar mycket på det här. Och då har man identifierat i princip samma, vad heter det, mekanismer som man har på koboltbaserade i de här alternativa binderfaserna. Och det är korngränsglidning då, va? Och det försöker man då titta här, så att man har så här lameller med binderfas som har bildats. Det här är alltså här, precis bakom skäräggen, har man fibbat ut en liten bit och tittat på här. Och här har man alltså plastisk deformation. Och det här är i princip identiskt med de mekanismerna man kan titta på eller kan se i koboltbaserad hårdmetall. Så de beter sig väldigt, så att säga, trevligt förutsägbart ifrån vad vi redan vet. Sen har vi då testat i bergborrning, och det här är gjort uppe på Atlas Epco Rock i Fagersta. Och här har man testat ett antal binderfaser och med lite olika hårdheter, och det förklarar ju naturligtvis också lite grann hur att de går lite olika, för man har lite olika hårdheter. Men det visar sig då egentligen då att det här är referensen, den koboltbaserade. Det är ingen som är jättedålig, enligt mig i alla fall. Men inte riktigt i nivå med standardprodukterna idag. Och man ser här då att det händer saker och ting även i bergborrning. Det där är inte mitt område, så törs jag egentligen inte uttala mig om. Men man bildar en massa biprodukter beroende på vilken bergart man håller på i, antar jag. Så projektet går framåt med god fart. Vi tycker vi får fram intressanta resultat, och vi är ganska hoppfulla om att man kommer vidare, inte bara kan substituera, utan att man faktiskt kan lära sig påverka egenskaperna så att vi får någonting som är konkurrenskraftigt. Sen vill jag då bara säga tack och tala om att det här är då de personer som är involverade i projektet, varav en hel del sitter här, ser jag. Tack. Ja, tack så mycket, Magnus. Är det några frågor på slutet, så tar vi dem gärna. En allmän fråga bara. Så länge jag minns så har man diskuterat den här möjligheten att ersätta kobolt med någonting annat, va? Och det jag minns ju ett tag bakåt i tiden, va? Så att, kan du har du hört någonting om den här bakgrunden, liksom hur de här förändrade tankarna, jag för mig att det första man tittade på var som jag kommer ihåg i alla fall var nickel, va? Och kan du säga någonting om det andra system man också har tittat på? Alltså, när man började utveckla hårdmetall så tittade man på järn, kobolt och nickel. Och man gjorde det finns mycket publicerat i litteraturen om det här då. Och varför man fastnade för kobolt, dels så brukar folk tillskriva det till de goda vätningsegenskaperna mot WC:n. Men jag tror inte att det är lite grann personligt den största anledningen, utan jag tror att man hade det största processfönstret med avseende på att kontrollera fasinnehållet i produkten. Det vill säga, kobolt är väldigt tacksamt att tillverka hårdmetall i. Det är mycket mindre processfönster om du går järn eller nickel med avseende på kolbalans då.